landmärke överhuvudtaget. Mm. Fattar du, inte ens här på motorvägen går det att ha ett landmärke. Jag har en spraybröd sprayburk. Fan, det är spraya här på den här stolpen. Här. Det borde jag fan göra. Mm. Den ligger under saltropa. Vad var det där för lite? Doink. Det är ganska mycket trafik på lokalvägen. Jag ska göra så här. Jag ska rista ut. Tror du det här finns kvar? Nej. Och då kommer vi ihåg att den är bredvid den där. Där är ett kors. Mm. Ser du? Ja, vi går bort och kollar. Ja, det var någon som ringde mig från Sverige. Va? Det var någon som ringde mig från Sverige. Gå här! Sa den här åken är inte på vårat namn i huvud taget. När jag tittar på fastighetsnumret så är det någon helt annan människa som äger det. Hur vet vi den är vår då? Annat än att Tittra har sagt det. Ja, bara de brukar ju den hela tiden så. Men i fastighetsregister står den på någon annan. Inspelat onsdag den 8 juli år 2015. Här går Dragan och jag och ska kolla in en åker. Det är väl över 35 grader varmt. Olidligt hett. Det är någon som har... Våra papper, ja. Står den som vår. 54, 180 delar eller fan. Men när jag slår på katastar på det numret, mm, så är den inte vår. Möjligtvis att den har bytt nummer. Mm. Det är kan man inte söka på platsen då? Positionen? Nej, det är inte klart. Jag har inte ritat ut det minst i platsen än. Här borta har vi byn Lipovica. Här stoppar vi, klart slut.